danstävling. Hej Pocoyo. Hej Pato. Hej. Titta. Hej Ellie. Blinkande golv, CD-spelare, hög musik, lampor. Fantastiskt! Diskorama! Det är ett dansgolv! Släpp loss, Pato! Vilket sväng! Bra gjort, Pato! Ge Pato en applåd för hans fantastiska dans! Vad är det, Pocoyo? Gillar du inte Patos dans? Nej! Pato säger att du inte gillar den eftersom du är avundsjuk, Pocoyo. Fantastiskt! Vilken underbar dans på Goyo! Oj då! Pato tänker ge det ett till försök. Det verkar bli en tävling. Det var imponerande, inte sant, Pocoyo? Och nu är det dags igen med Fred den här gången. Du! Pocoyo vill att vi klappar händerna. Kom igen allihop, hjälp till! Vad är det nu? Ännu en dans, Pato? Åh nej! Och nu vill Pocoyo visa att han kan ännu bättre. Det här har spårat ur! Nu går Ellie upp på dansgolvet!
Jag förstår. Ellie har en idé. Vi kan ju dansa tillsammans. Fantastiskt! Det där var roligt. Vi kan ju också dansa. Kom igen nu allihop. Läckert! Hurra för Ellie! Hurra för att dansa tillsammans! Hej då! Vi ses snart! Alla för en! Hej Pocoyo! Hej! Så, vad tänker du göra idag Pocoyo? Leka! Utmärkt idé! Och vem tänker du leka med på Pocoyo? Kompisar! Kompisar? Såklart, vilken dum fråga! Vad var det? Jag hörde jag med. Jag tror det kommer uppifrån. Kan ni berätta vem det är uppe på molnet? Ja, det är babyfågeln. Han verkar ha jätteroligt. Vad sa du, babyfågeln? Vill du att Pocoyo ska leka med dig där uppe? Men Pocoyo kan inte flyga. Jag tror att babyfågeln vill att du försöker flyga, Pocoyo. Det är inget att bli ledsen över på Pocoyo. Det var ett bra försök. Pato! Ja, det låter som Pato. Har du sett? Vad är det som låter? Kan ni berätta för Pocoyo vem det är som låter? Det är Lola! Lola! Jaha, det är Lola! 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 Där har vi någon som du säkert kan leka med. Kära någon, varför ska allt vara så svårt? Ja. Oh. Yeah.
stackars Pocoyo. Han kan inte leka med sina kompisar. Äntligen någon som du kan leka med. Larven. Hoppsan. Åh, Pocoyo. Ibland kan dina kompisar göra saker som inte du kan. Men en bra sak med riktiga kompisar är att de alltid hittar ett sätt för dig att hänga med. Det här var konstigt. Du flyger, Pocoyo. Vad är det som händer? Aha, jag förstår. Hurra för kompisar. Hurra för Pocoyo. Hej då, vi ses snart. Glädjedödare. Hej, Pocoyo. Vad har du där? En radio. Och ballonger. Jag undrar vad Pocoyo håller på med. Party, party, party! Ja! Ett party! Toppen! Men vems är det, Pocoyo? Ett party för dig själv. Ska vi gissa vilka Pocoyo kommer att bjuda? Kompisar! Ja, hans kompisar, såklart! One, two, three. Wow! Kolla in, Pato! Stopp! Vad är det, Pocoyo? Varför stängde du av musiken? Okej, det låter kul. Ja, kasta boll. Va? Jaha, man ska räcka bollen. Wow! Ja, just det. Man ska gå med bollen. Ja, det är ditt party, Pocoyo.
Aha, nu blev det kul! Snyggt, Pato! Stopp! Men Pocoyo, vi hade ju precis börjat ha kul! Ny lek! Yeah! Jag förstår. Pocoyo vill att alla hoppar på ett ben. Ska vi göra det allihop? Kom igen allihopa! Hoppa! Bara med fötterna. Pocoyo? Här ser kul ut! Ska vi klappa i takt till musiken? Kom igen allihop! Stopp! Pocoyo, vad är det? Varför avbröt du partyt? Alla hade ju jätteroligt! Jag förstår. Är det för att dina kompisar inte gjorde som du ville? Men Pocoyo, du måste ju låta alla ha roligt. Det är hela poängen med ett party. Och det är ju inte mycket till party utan några kompisar. Vad tycker ni? Ska Pocoyo bjuda tillbaka sina kompisar? Ja! Inte nu igen! Aha, han bara skämtade! Hurra för Pocoyo! Hurra för att ha roligt tillsammans! Hej då! Vi ses snart! Pocoyos dockteater. Hej där, Pocoyo! Hej! Vänta! Vad är det där? Nej, nej, andra hållet. Nej, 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 inte ditåt. Kära någon, kan ni berätta för Pocoyo vart han ska titta? Bakom dig! Bakom dig, Pocoyo! Just precis! Det är en liten teater. Åh, kära någon! Vad har vi här? En låda? Wow! Då ska vi se. Det är du! Det är en liten Pocoyo-docka! Undrar vad han håller på med nu. Ja, Pocoyo! Ja, Pocoyo! Det är inte lätt att vara både dockspelare och publik, Pocoyo. Kan du inte be dina kompisar att vara publik? Ja! De verkar gilla när dockan ramlar på Pocoyo. Boobadi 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 boobadi.
dibba dubba dibba dubba dibba dubba dibba dibba. Oj! Underbart! En applåd till dockspelare på Kojo. Ellie, Pato, babyfågeln och larven har något att visa er. Vi tror att ni verkligen kommer att gilla det här. Du är. Hoppsan hejsan. Jag tror att de vill se en till på Kojo. Har du sett? Det verkar vara ett rymdäventyr. Ah, jag förstår. Pocoyo leder äventyret. Bravo! Titta, en rymdvarelse. Titta så rädda Pato och Ellie. Rymdvarelsen har utsett Pocoyo till sin kung. Ellie och Pato verkar inte uppskatta den här föreställningen. Kung Pocoyo! Ellie! Pato! De verkar lite arga på dig. Kan ni förklara för Pocoyo varför hans kompisar är arga? Han drev med Pato och Lily. Bryr du dig inte, Pocoyo? Jo, visst bryr du dig. Pocoyo menade inte. Pocoyo ledsen. Är alla kompisar igen? Hurra för att leka snällt! Förlåt! Och hurra för snälla föreställningar! Hej då! Vi ses snart! Ljuvt oljud! Pocoyo, Ellie och babyfågel. Hej! Hej! Ellie läser en bok. Vad gör du, Pocoyo? Kan du inte komma på något att göra? Tråkigt! Nej då. Det finns alltid en massa roliga saker att göra. Du kan ju hitta något att leka med. Vad sägs som en boll kanske? Leka, leka, leka! Wow! Vad säger du, Ellie? Vill du vara med? Vad var det där? Kan ni berätta för Pocoyo vad det var som lät? Bollen! Papperskorgen! Jag tror ni har rätt. Vilket ljud det blev! Var du där, Pocoyo? Mer ljud! Underbart! Thank you.
Fantastiskt! Vill ni klappa med i takt? Hej, Pato! Kom och väsnas med oss! Försöker du ta en tupplur? Vi ska vara väldigt tysta. Oj, Ellie, Pocoyo. Er musik är, ja, lite väl livlig. Och Pato försöker sova. Förlåt, Pato. Titta, ni kan leka tyst med de här. Och Ellie, du kanske inte... Kära någon. Vänta! Kära någon. Kan ni berätta för våra kompisar varför Pato inte kan sova? Oväsen! Så mycket oväsen! Så mycket! Det kommer inte hända igen, Pato. Det ska vara tysta. Vad har vi här? Radio, telefon, TV, tvättmaskin, väckarklocka. Vad tänker ni göra? Åh nej. Ni kanske är för långt bort för att Pato ska kunna höra. Kära någon. Du, Pato. Jag är rädd att ni gjorde det igen. Stackars Pato. Hur ska han kunna sova? Vad har vi här? Vaggvisa! Jag förstår. Ni vill vagga Pato till sömns med musik. Vi räknar till tre. En, två, tre. Pocoyo! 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 Förlåt, det där var inte särskilt sövande. Men Pato, de försökte ju i alla fall. De kanske behöver hjälp för att spela tyst. Ah, är du en dirigent, Pato? Underbart. Oj, Pato. Pato. Vill du inte sova längre? Kära någon. Okej. Hurra för att skapa musik. Hurra för att spela tillsammans. Hej då. Vi ses